Ja. Final Fantasy. Ja, men vänta, fina mössor ni har. Jaha, kör vi där då? Ja, vi kör. Ja. Lurkit. Ja, Lurkit. Lurkit. Vi är partners med dem nu. Ja. Världens bästa gäng. Ja, faktiskt. Ja. Daniel Torsén. Ja, vi snackade med han på telefonen då. Jag känner han. Vi känner han. Vi har snackat mycket med han. Lurkit, kolla in Lurkit, för Lurkit hjälper content creators att skapa content. Mm. Ja. Och man får alltså spelnycklar och sådär. Ja. Och de samarbetar med företag som Bitwave till exempel. Det är Andreas och Niklas och alla våra. Bara gå in på lurkit.com och så scrollar man ner lite och så ser man bara hur många spelföretag som helst. Mm. Väldigt många. Så streamar du? Mm. Ja, streamar man jättebra. Eller gör videos. Ja, precis. Du blev helt lycklig nu över att vi är partners med dem. Ja, precis. Jag kommer ju bara, den måste vi spela, den ska vi spela. Daniel kommer höra av sig bara, alltså Tommy, han mejlar mig hela tiden. Ja, jobbigt. Ja, jobbig kille. Ja. Någon blockad. Vi ska prata om något Final Fantasy-spel idag. Det är något nytt som har kommit. Ja. Vet inte riktigt vad det här är. Crisis Core. Crisis Core. 7 finns det några gamla spel som heter. Ja, precis. Mm. Så det här är alltså Crisis Core Reunion. Mm. Mm. Ja. Crisis Core kom till PSP när 2007. 2007 till den här gamla goingen. Jag älskar den. Visa upp den här. Är det 1001 eller? Ja, det är the, like the first one. And the first one. The first one, the little bit thick one. Alltså PSP var för mig det var the life. Jag körde en sajt som heter PSP Sweden. Ja. Jag var väldigt väldigt, jag hade en. Nu är det ju Switch och Steam Deck och så, men redan då var det handheld. Mm. Och spelen som kom var ju fantastiska. Jag vet att Crisis Core, jag tror jag spelade det då på den. Och det var ju, du måste skjuta den där grejen, du kan inte bända, du måste skjuta lilla grejen åt sidan. Där uppe. Jaha, där ja. Just det, så. Nej, det fanns ingen disk i. Okay. Nej, UMD heter de. Ja, UMD, ja, den var jättekul. Mm. Så i kronologisk ordning då, så har vi alltså Crisis Core. Mm. Det är en ny, det börjar från nu och bakåt. Ja, precis. Mm. Så direkt efter spelet tar slut, då börjar det här spelet. Precis. Ja. Alltså direkt efter så börjar man där. Remaken. Mm. Ja. Mm. Och det här då, alltså filmen Advent Children utspelar sig 2 år efter slutet på... Oj. Ja, alla de delarna som kommer om 10 år. Ja, precis. Det här spelet. Så de här hör ihop, de här tre hör ihop. Mm. Får jag ställa en fråga? Hur hör den vanliga sjuan ihop där? För man spelar väl säck, va? Så här. Ja. Men hör den vanliga sjuan, den som kom 97, hör den dit på något sätt? Ja, det gör den. Mm. Vart kommer den då? Den är i mitten här. Ja. Den är här i mitten. Mm. Sen finns det ett tillspel som inte jag har skivan på som heter Dirge of Cerberus. Mm. Som handlar om mer om Deep Ground och sådant. Det spelar man, är det han som heter Vincent, va? Ja, precis. Då spelar man som Vincent och då är det liksom som ett slut. Då sluter den hela scenen. Ah. Men däremot så finns det ju den här spelet då som heter Remake som kommer ut som basically ändrar timelinen. Lite så, ja. Ja. Så vi får se vad det här är på väg. Så den här är lite mer fristående nu idag. Mm. Mm. Så då har vi det här spelet. Det här är alltså en. Det här är definitionen av en remaster. Ja, ja. Alltså den är ju, alltså det är nästan, det är för bra för att vara en remaster nästan, för de har ju typ gjort om allting. Alltså det är så pass. Ja. Men tittar vi på sjuan och remaken så är det helt skilda upplevelser. Mm. Det är ju 95% olika. Det är liksom, remaken är ju så här as inspired by the original typ. Den här är helt, det är precis det som en ny story. Den här är oförändrad i storyn. Det är samma scener, samma allting. Samma allting, precis. Snyggare förutom att de har gjort det snyggare. De har förändrat UI så att de här passar bättre ihop. Okay, ja. Så det, man ser, okay, att, man ser att de hör ihop dem, okay, liksom, yeah, nu då. Mm. Sen har de ju då ändrat combat-systemet. Mm. För det fanns en slottsmaskin så, som fanns i PSP-versionen som den kom upp mitt i skärmen och liksom avbröt en när man slogs, bara för att det skulle vara lite spännande för att se vilken samman man skulle få. Det är som en enarmad bandit. Ja, precis. Och det var, det gjorde ju så att det blev lite stiff och långsamt och sådär. Så det var inte så roligt att spela PSP-spelet på grund av det då, för att det var clunky. Det har de tagit bort helt
i den här versionen. Vad bra. Ja, så nu får du dina buffs och sådär. Det kommer automatiskt då. Okej. Okay. Ja, så en liten text. Det är skitsnyggt. Mm. Det som gör det mycket bättre också däremot är att du ser vad fattas på den här goingen. Ja, en analog. Precis. Ja. Och där ser du skillnaden. Ja. Det är det som gör det så mycket bättre. Ja. För att du har camera controls. Ja, precis. Ja, så då följer man då det här, denna storyn som handlar om skapandet av alla soldiers och projektet. Kindra. Ja, och projektet bakom det liksom, och vad de gjorde för att få fram de här supersoldaterna. Får kolla på fodralet. Amen. Så det är ju Men jag tänkte på, du sa det att det nästan är lite, det är lite bättre än en remaster, sa du. Ja. Men hur, alltså jag kan inte tänka mig att det är ett jättevackert spel. Jo, för de har alltså, de har ju typ tagit samma motor som är den här. Okej, men då, det här låter ju som att det är ju en, det här är ju inte en remaster. Jo, för att de har inte, för de har inte gjort någonting annat, för det är exakt samma upplevelse. Ja. Är det inte en remake då? De gör om den. Nej, ja, nej. Strunt samma. Den, det är en, ja, precis. Det beter sig på samma sätt. De har ändrat. Ja, det är exakt samma spel. De har bara ändrat liksom, lite UI och grafik, och jag kan tänka mig att det är lite mer flashigt. Och, ja, och så. Kommentera nedan vilken typ av re det är. Ja. Är det en reanimation? En remake? En reboot? Ja. För det är ju, för det är liksom själva upplägget i spelet är fortfarande exakt likadant. Ja. Alltså det är byggt för en handheld. Precis, och det är, tempot är exakt detsamma. Tempot är, passar perfekt för en handheld. Och det finns ju på Switch. Det finns på Switch och det springer tydligen bra på Switch. Ja, tydligen. Ja, jag tror det var Lasse Bongo som sa det. Nej, det var jag som sa det till dig. Ja, men jag pratade ju med någon. Eller om det var Russ eller någon som sa, jag spelar det på Switch nu och det flyter jättebra. Ja, det var faktiskt, det har jag sett i varje fall, att de sa att det flöt bra. Ja, det flöt bra. Så jag köpt, för att jag tycker, det känns ju som att det, man vill ju uppleva det i handhållet. Så jag dubbeldippar då, som jag alltid brukar göra. Så jag köpte den och till Switchen efteråt. Ja, det är ju bedrövligt för en plånbok alltså. Ja, den och, gråter. Ja, och Square Enix bara dumbass. Men vi måste ju prata om elefanten i rummet här. Sephiroth. Ja, och Cloyd. Cloyden, ja precis. Zack är ju happy go lucky guy. Han är en sån där som har många drömmar, många mål. Och så kommer Cloud och förstör dem. Nej, precis. Alltså, han ska ju ta det med sig, hans drömmar då. Ja. Ja, stackaren. Mm. Jag ska inte säga så mycket. Men alla har ju spelat det här nu, men okej, men jag säger ingenting. Ja. Nej, du behöver inte säga någonting. Men du kan ju säga, för nu har du inte spelat hela, men du har spelat originalet. Precis. Helt. Och det är ju en stund sedan. Mm. 15 år sedan typ. Ja. Men vad tyckte du då? Alltså, då gillade jag ju storyn då, för det var mer. Ja. Gillade inte gameplay då, för det var så clunky. Så fort man kom in i en fight så var man ju typ såhär. Ja. Nej. Okej. Okay. Och den biten är borta nu kanske? Ja, nu letar efter dem. Ja, okej. Okay. Ja, nu letar efter dem. Det är ju jättebra då. Ja. Att det är så. Det är det. Och så då är det typ en liten utveckling mellan karaktärerna. Och du ser för åt här i detta spelet. Och ser för åt här. Det är inte samma längre. Är han en snäll hyvens kille i Crisis Core, menar du? Ja. Han är det? Ja. Man gillar han. Innan han tar svärdet och sticker i fresha tjejen. Ja. Precis. Mm. Då var man arg efter det. Ja. Så det är liksom, det är ett litet äventyr om man gillar Final Fantasy. Hur långt skulle du säga att det är? Skulle du tippa? Utan att göra några missions eller någonting sånt. 6-7 timmar. Okay. Men man gör ju missions för att man vill få materia, bangles, item som man kan crafta och sånt. Jag tänkte så här. Vi som gillar Final Fantasy 7 och som håller det högt. Är det här för oss? Ja, absolut. Det är det, va? Ja, för jag tror det, för om du spelar Crisis Core så förstår du lite grann varför Cloud är som han är. Mm. Jag tror att det kommer hjälpa till lite grann nu i och med att det är 3D-grafik är nu och mocapat och allting sånt, att man kan se uttrycken lite bättre då än man gjorde då när man spelade Final Fantasy 7 99. Du vet, då var det bara i text då liksom, så, men varför är han så broody tråkig kille liksom? Så det här är mycket bättre. Är det voice acting? På allt. Allt. Men det var det back in the day också. Jo, men hur är den? Är den samma eller är den omgjord? Jag vet i alla fall att Cloud är ny. Mm. Nej,
Jo, det är precis samma som i Remake. Mm. Och sen är det ju Zac. Mm. Har ju samma voice actor från Remake. Och Sephiroth också. Okej. Okay. Ja. Mm. All right. Skulle så det är tre i alla fall som jag vet. Mm. Är det bra? Alltså, voice actingen är bra. Men menar spelet? Är spelet bra? Ja, ja. 8.5, 9. Mm. Fast med nostalgi då. Ja. Jag tror att det är fullkomligt lever på den biten faktiskt istället. Ja, men jo, det är inte det. Ja. Men du vet, grejen är att så här, de har ju, i och med att de inte har ändrat någonting i storyn, det innebär också att dialogerna är den är skriven exakt samma. Ja. Och det är bara, det känns ju lite cringe. Lite cringe. Ja, okej. Okay. Ja. What the hell did you do this, Angel? Okej. Jag vet exakt hur det låter. Nu du bara sa det, jag bara, gud. Så du sa 6 timmar. Hur mycket finns det som är content som är extra då? Ja, men det finns många missions. Det finns det? Ja, det finns ju många missions. Du kan göra det 30 timmar om du vill. Ja, det kan du. Ja, det kan du. Okay. Ja, utan tvekan. Ja, okay. Precis. All right. Mm. För man vill ju spela om, man kan levela upp han till 99 och så. Ja, man kan köra den biten. Ja, så får alla materias och alla summons. Jag tror inte det på detta spelet faktiskt. Jag tror det. Du hade ju bara, jag måste springa och hämta den där, jag måste göra det. Men jag kan säga någonting som jag har märkt till då. Det är i och med att de har freshat upp grafiken då. Men de har ju behållit CG-cutscenen. Mm. From back in the day. Och det var ju det som var topp. Då var det liksom bara wow. Nu är det till så här 480p-video som de har skalat upp. Jaha. Och det ser så jävla dåligt. Är det? Alltså, nej, det är inte det. Det är bara filmerna då. Ja. Så de scenerna, de är inte lika snygga längre. Ja, jag kan tänka mig. Du vet, man tittar på spelet och bara, det här ser ju fint ut. Ja. Så bara kommer den. Ja. Helt plötsligt ser det ut som Cloud från från 7an 1997. Ja, precis. Blockig lågpolygrafik. Ja. Ja, nej, men så det är väl det då, så de hade lika gärna kunnat göra om cutscenen också kanske. Mm. Men det kanske finns nostalgi där också. Okay. Man minns det exakt så som det var. Musiken lite snabbt. Ja. Mm. Bra. Bra. Typiskt Final Fantasy. Okay. Ja. Är det Uematsu involverad på något sätt? Ja. Mm. Det måste det vara. Mm. Ja, det är ändå runt den tiden där. Mm. Nobuo Uematsu. Mm. Ja. Okej, så då kan man ju säga så här att skulle man säga så här att om du gillar remaken, alltså 7an, ja, är den essential då? Ja, ja. Ja, precis. Nu hör de här ihop. Ja. För grejen är typ så, för du vet inte, om vi ska bara säga theory crafta då. Ja. I och med att det var hans öde var verkligen satt i sten. Mm. Sex. Mm. Men de gjorde ju någonting i det här spelet som you know? Precis, ja. Och då är det asnice som du vet det. Vilka de är. Men jag tror att det här är för en ny publik. Jag menar, remaken är för en ny publik mycket. Mm. De ska hitta nya. De har gjort ett nytt koncept för att det var för långsamt för det som vi gamlingar spelade och så vidare. Det är också för en ny publik. Mm. Så man får ju titta på det. Säg att en 14-åring kommer in idag, en 17-åring eller en 18-åring. Jag tror den mindre delen är oss som vill återuppleva. Mm. Ja, men jag tänkte bara i och med att om man gillar remaken då kanske har man någonting som hold them over. Ja. Så. Ja, så det gör det. Då är det ju kanske ett bra köp då. Ja, jag tror det är ett bra köp. Okay. Jag tror att det är ett bra sätt att väva sig in i the compilation of Final Fantasy 7, för det känns som att de är på väg där är åthållet det hållet igen. Ja. Ja, och då känns det som att även slutet på Dirge of Cerberus kommer ju också ändras då. Mm. I och med att de tog med Vice och Nero från Dirge of Cerberus. Ja. You know? Jag vill lägga den next upp då. Ja. Mm. All right. Men den sålde ju den sålde ju 1,6 miljoner och i Final Fantasy siffror så är det jättedåligt. Ja, men det är ju ett mindre spel också och det är ju heller inte en main. Men tittar vi på de största JRPG-erna så tror jag Final Fantasy ligger väl 2, den franchisen. Mm. Så 1,6 miljoner är ju lite. Vi pratar alltså om franchisen som har sålt 200 miljoner här. Jo, men det är ju PlayStation 1. Kom igen. Mm. Ja, men du vet. Ja. Oansett, det är ett mindre spel. Men, men så denna sålde bra på PSP i alla fall. Så det var den Dirge of Cerberus som sålde dåligt. Ja. Så det var därför de inte fortsatte på den, tror jag. Men det finns ju definitivt slut där i alla fall. Ja. All right. Mm. Spana in den. Kommentera vad ni har spelat om ni har spelat och vad ni tycker om. Det verkar intressant. För det är vi slåss lite med nu.
Vem är det här för? Ja. Lite så, i och med att remaken är så avskild, ja, kan man väl säga, lite från först, eller från det första originalet, tycker jag. Jag har inte spelat remaken, men jag känner ingen lust av det heller, för att jag tror att det inte är samma sak. Det kommer ge en felaktig bild av vad jag gillade med Final Fantasy. Ja, jag alltså, kommer ju sitta där likt förbannat när tvåan kommer förmodligen och spela det med. Ja, Rebirth. Mm. Ja, eller vad det nu blir. Ja, ja, just det. Coolio. Ja. Det var väl allt. Kommentera nedan med vad ni vill. Ja. Önska oss god jul. Ja, ja, PSP is the bomb. Is the bomb. Ja. Just det. Och glöm inte julvakan, ja, den 23. Det är fredag nu idag. Om en vecka, nästa fredag, då kommer vår julvaka. Och vi kommer ha extremt mycket fina vinster. Det här kan bli... Bra. Ja, det kan bli vansinnigt detta. Vi ber också om lite ursäkt att nästa vecka kommer vara ganska lugn med videos. Vi har en video på måndag och så kommer podcasten på onsdag. Nej, det är ju som vanligt, men vi kommer att spela in i 3 dagar på julvakan. Ja. Så måndag, tisdag, onsdag kommer vi jobba på julvakan. Ja. Och så kommer vi titta på den tillsammans den 23 klockan 20:00 på YouTube och prata i chatten. Ja. Så att, håll ögonen öppna för den. Ni får gärna missa bingolotto för vår skull, för vi har finare priser. Så är det faktiskt. Ja, för det här klientellen i alla fall. Ja. Garanterat. Ja, ni slipper badsalt. Till nästa gång vi ses. Ha det bra. Hej.